Hej all och välkomna tillbaka till If My Heart Had Wings. Jag tänkte spela ett avsnitt av det här innan jag går till jobbet. Så att vi ska läsa lite här. Jag har inte spelat på ett tag för jag är inte jättesugen på att spela det här just nu. Jag har spelat mest Factorio senaste. Jag har varit ledig nu i helgen, det är måndag nu. Och jag har i helgen typ bara suttit och spelat Factorio. Jag börjar komma in till... inte endgame, men bort från early game i alla fall, så nu är jag typ i midgame och det är då Factorio börjar bli roligt. Jag gillar inte början av Factorio, för då är allt så segt och det tar så lång tid att göra saker, men nu börjar jag komma in i den delen där man faktiskt kan göra en infrastruktur. Men vi ska inte prata om Factorio här nu, utan jag ville bara förklara lite varför jag inte har spelat det här på ett tag, vilket inte spelar så stor roll, för att jag spelade in typ så här 10 avsnitt på rad i början här, så att jag har haft avsnitt av det här ändå. Men vi ska spela ett avsnitt nu när jag går till jobbet, sitta här och läsa lite. Så, habanero-san, habanero-san. Jag har fixat lite dricka också. Vi har världens jävla all-star-cast här idag, märker jag. Vi har en dörr, vi har oj och vi har en anka. All-star-cast. Hat came out as if to protest about the noise. Protest about the noise, right? Hey, is your buddy in there? What? Buddy? Could you step aside a little? I moved Hat out of the way and peeked into Habanero-sans through the duck door. Okej. Hur högt upp sitter den dörren? För nu ser det ut som att du tittar ner. Men okej. Damn, bed is in the way. Damn, I can't speak properly. Damn, bed is in the way. I can't see anything. You mustn't do that. Kanako-san, hasn't she come back yet? Yeah, looks like she's still out. Did something happen? Yeah, kind of. Say, could I ask you to prepare dinner? Huh? Me? I'm counting on you. Vad fan var det där för ljudeffekt? Ingen aning. Varför är det ingen musik heller? Jag vet inte om hennes röst är för hög just nu. Man ska höra den lite i bakgrunden, men det är jag som ska göra din röst. And he's gone. Well, don't blame me for whatever happens. Kan det komma lite musik kanske? Nu, tack. Okej, nu kan vi jämföra. Jag vet inte riktigt om jag har ändrat någonting. Det behöver väl inte ha gjort. Jag gillar för övrigt den här musiken. Det finns mycket fina låtar här. Här hör vi mest vågorna som bara låter dock. With this, I'm done for with everyone. I feel refreshed. That's not what it looks like though. Habanero-san wasn't surprised when I called out to her. She looked at me for a moment, but immediately turned back towards the lake. At night, the lake looked like a stretched out vast pitch-black darkness. On the other side was the Windmill Hill. It was illuminated and looked really beautiful. Since she hadn't come back to the dormitory, I guessed that she might be somewhere around here. This is where I found her. What are you doing here? A self-ass meant? Skitkul. I said it in a light-hearted way, but she didn't answer. Let's go back. It's almost time for dinner. Habanero-san shook her head. You can't stay here all the time, can you? No way. I don't want to go back. Why not? I don't want today to end. She muttered it quietly. Her cheeks faintly quivered for a moment. What do you mean? If I go back to my room, it will all be over. Today was so much fun. I don't want it to end. Okej, jag förstår vart hon kommer ifrån. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde förra gången. Jo, det gjorde jag. Det var sist vi var ute och höll på med den där jävla listan. De började bråka och sen... Jag kan relatera, jag hatar också när sådana här saker tar slut. Och det är ofta så att jag har svårt att uppskatta dem i stunden. Det blir mycket roligare liksom efteråt, vilket är synd. Det är liksom efteråt man saknar dem, men i stunden är det svårt att uppskatta det för mig i alla fall. Today was so much fun. I don't want it to end. Tears were mixed in her voice. It's been so long since I spent time like this with people.
They were like friends. Habanero-san. And yet, it ended with a fight. Yeah, that's true. A quarrel isn't a way to end a fun day. For me, today was unbelievably fun as well. It was like going back to my childhood, doing nothing but playing around from sunrise till sunset. Min enter-knapp på tempot har fastnat. Okej, nu. Knowing that Habanero-san felt the same way made me a little happy. About Himari. Hon heter inte ens Himari, men jag har döpt henne till det. Jag tror att hon heter... Jag vet inte om vi kan se det här. Hibari heter hon. Nej, det är inte hon. Vad fan är det hon heter då? Steam Interface, rädda mig. Webbläsare. If my heart had wings. AGH. Jag vet inte, minns inte vad hon heter. Hon heter väl... Jag går in på VNDB då. Hon heter inte Himari, det är någonting i närheten med Himari, men jag tror nästan Himari är någon annan karaktär i det här spelet, jag vet inte. Hon heter Himegi. Men jag kommer fortsätta säga Himari för det är det jag har vant mig vid. Jag liksom kommer ihåg det, även fast jag inte har spelat på ett tag. About Himari. I didn't see what had happened in class, so I can't really say anything, but she's a simple person. I don't think she would have done what the teacher had asked if she didn't want to. Yeah. Even if she hadn't been asked, she's the type who would just do it anyway. That sometimes causes problems though, right? I said it jokingly, and Habanero-san smiled a little. Yeah, I know. And today she wasn't asked to do that, but she still skipped school with us, didn't she? She had never known that before, and yet, when things turned out like this, she still stuck with us. Hon är dåligt inflytande på henne. She's not a bad person. I think that she probably really wants to be a friend. Even Himari wouldn't go this far just for the sake of being kind. Jag blir alltid så självmedveten. Jag försöker, eller jag vet inte om jag försöker så mycket, men jag vill egentligen göra hans röster olika beroende på när han pratar och när han tänker för sig själv. Jag vet inte, jag har inte försökt så mycket. Jag tror att jag kanske gör det omedvetet lite grann. Jag är osäker. My legs became like this 2 years ago. Oh shit, are we doing this right now? I had an accident when I was on a trip. Until then, I was just like you and everyone else. Standing, walking, running. Så det var bara 2 år sedan. Och det var fan 2 år sedan jag skadade mitt ben också. Jag kan i alla fall gå. Det gör ont, men jag kan gå. I had lots of friends and I was in a sports club. I played volleyball. Really? I imagined Habanero-san kicking the floor and jumping, launching an attack on the opponent's court. Surely, it must have been a magnificent and lovely sight. Then my legs were injured in an accident and I couldn't live without a wheelchair. The school I went to didn't have any elevators and there were various steps all over the place. A step, even as little as 5 centimeters, is a huge obstacle for a wheelchair. Ja, tack för att du berättade det. För det kunde jag inte lista ut själv. Even going to school became a huge problem. The life I had before the accident, eating hamburgers with... Vad saknar du mest nu när du sitter i en rullstol? Äta hamburgare. Va? Okej. För det kan du inte göra längre. Jag brukade äta dem med mina fötter liksom. The life I had before the accident, eating hamburgers with everyone after school, going to buy clothes. Du kan fortfarande göra de sakerna. I couldn't do such mundane things anymore. When my close friends became aware of that, everyone grew distant. Vi bara, vem med dig för hamburgarna? Fan. I guess it's only natural, since we couldn't hang out together. Det här är lite intressant tycker jag. De hade ju en picknick förra gången också. Och då var det väl hon som ville ha en jävla hamburgare istället för de där vårrullarna. Var det inte hon som bytte bort någon hamburgare? Okej, jag förstår. Kommer runt i en cirkel här. I don't think that's true. For real friends, something like that wouldn't matter. They could still hang out with her. Saying that might have been just glossing over things though. At least, this was her own experience. Once during homeroom, the teacher who noticed that I was isolated from the others said this. Habanero-san has been through so much, try to get along with him all. I was really shocked. I realized exactly the predicament I was in. After that, I secretly cried by myself. I felt so frustrated, so pathetic.
To have everyone being so careful around me. I hated it, but there was nothing I could do. Habanero-san's hands, tightly grasping the hem of her skirt, were trembling. It looked like the frustration of that time had come back to haunt her. That's why I came here. This school is completely barrier-free, so I can go there by myself without bothering anyone. Habanero-san could go to our school all by herself and could get in and out of the classroom without anyone's help. But it was still no good. Alltså tack för att du berättar de där ganska meningslösa grejerna emellan hennes prata här. But it was still so good. No good. School isn't a place where you could just be all by yourself. It wasn't just a physical problem. It's a social environment and you can't get by without being involved with... Alltså... Hon bara, I was in an accident. Så kommer han att bara, an accident is a thing that you go through that's hard for you. So I couldn't go to school anymore. School is a place where you go to study. Punkt. Alltså liksom såhär, måste du beskriva allt av de här självklarheterna? Jag vet inte. To make matters worse, there's always the danger of getting a flat tire, and I can't even get into the bath by myself. I'm just tired of it all. She muttered and gazed at Windmill Hill on the other bank. The calm silhouettes of giant windmills seemed to help her settle down. That sounds tiresome. Doesn't it? Don't you think that I've been trying really hard until now? I do. I agreed from the bottom of my heart. I couldn't simply say something like, keep doing your best. Is the search for new members for the Soaring Club going well? Not really. But we should manage somehow. I have a feeling we'll make it in time. I see. That's good. That weird senpai. She's been doing her best all by herself this whole time, hasn't she? It would be very sad if she had to stop halfway. I'd also like to try flying, even just once in that glider. Habanero-san narrowed her eyes while saying this. She gazed at the sky above the Windmill Hill. Hey, you don't really want to quit school, do you? That's not it. My mom and dad are worried about me too. If I were to quit school and go back home, they would be pleased. Habanero-san smiled when she said that, but to me, it looked like a forced smile. But to me, the master of emotions, it was a forced smile. I sat next to Habanero-san and, just like her, viewed the scenery on the opposite bank. Before I came back to Kasagaura, I was in the bicycle club at a school far away from here. She stole a glance at me when I started speaking and listened to me without a word. I may not look like it, but I was a sports scholarship student, you know. I trained frantically every day in order to win races and be exempt from paying tuition fees. The practice was really tough, but riding the bike felt good, so it didn't feel like such a hard work. Okay. Bicycle road races are incredibly tiring. In a big competition, you cycle 100 kilometers in one day. Really? Det är ganska mycket. Det mesta jag cyklar på en dag är typ, jag vet inte, 50-60 kilometer kanske. Jag älskar att cykla. Nu har min cykel blivit stulen dock, men jag älskar att cykla. 100 kilometers? That's a lot. Isn't it? Isn't it? To make matters worse, you also have to go over hills on the way. Hill climbing is absolute hell. While climbing, I always wanted to give up. But after you pass the top, cycling down the slope feels amazing. Huh? I couldn't tell if Habanero-san was impressed or envious. It was fun, so I thought I'd try starting in races. In one competition, I came third. That's great. Was that a national competition? I nodded with pride. Actually, that was one of the few things that I could be proud of. Anshan came to watch. I was really happy about that, and I got greedy. In the first race of the second year, I had an accident. Huh? Another bike had fallen down, and I got dragged along with it. It was in the middle of the downhill ride, of all things. I was competing with several other participants. I was impatient in wanting to take the lead and got too close to another bike. Then the accident occurred. The other bike suddenly lost its balance and I got tangled up with it. I fell over and hit the asphalt at the speed of dozens of kilometers per hour. Smiling bitterly, I rolled up the right leg of my pants and showed her. With that accident, my career as a racer ended all too soon. The scar from the surgery was still fresh. Habanero-san looked at it and was at a loss for words. Så jag kan inte relatera här. Jag är väl som han då. Jag kan fortfarande gå, men jag har ett jävla ärr på benet och det gör ont liksom.
Men jag behöver inte ha en rullstol i alla fall. She could probably call that kind of injury getting away with just a scar. With rehabilitation, I was able to walk again. The doctor said that now I don't have any problems with normal everyday life, but I can't ride a bike anymore. Is that the reason why you quit your previous school? I nodded quietly. I was a scholarship student, so it was pretty hard after I withdrew from the club, but I could have stayed there. However, my friends from the bicycle club were there, and when I was seeing them practicing, when I watched them doing their best from afar, I couldn't live normally. My recovered leg from the rehabilitation actually made me feel even more depressed. If only I was completely unable to move, I could have just given up. Such a thought had crossed my mind back then. Alltså... Hade det inte varit för att jag är en så... i mångt och mycket liksom... empatilös person till många grejer. Det här är nästan lite så här. Alltså, jag kan relatera väldigt mycket till honom. Jag kan också känna så ibland liksom så här. Om jag bara liksom hade blivit helt... För nu är det liksom så här på gränsen till att jag kan fortfarande göra typ allting. Och att det gör lite ont när jag gör vissa saker. Men det är liksom så här... Jag kan ändå förstå honom. Jag kan fan relatera till det här ändå. Ibland kan jag också liksom tänka så att det kanske hade varit bättre om man bara blev helt handikappad. Jag vet inte. Sen absolut, skulle jag faktiskt bli det så skulle jag förmodligen inte tänka så. Men ändå. Alltså, jag kan ändå relatera till det här. Det är lite sjukt. It was difficult and painful. All those pent-up emotions were too much for me. Nu är dock problemet att det här är en japansk visual novel, så att förmodligen så kommer de inte göra jättemycket med det här, för de tenderar att droppa sådana här tunga grejer och sen så bara glöms det bort i massa andra saker. Tyvärr. Många visual novels är så, många animes är så. Det är sällan de liksom tar ut svängarna och verkligen kör på. Tyvärr. Det är synd. Det är liksom en av de värsta sakerna med typ anime och visual novels när de gör så. En annan sak som jag inte gillar med visual novels är att vi har liksom 5 karaktärer här vi kan välja mellan. Men oavsett vem vi väljer kommer vi förmodligen hänga med allihopa som om alla liksom var en stor grupp. Jag gillar inte när det är så. Jag vill liksom att man ska välja en person och sen så ska man bara vara med den personen typ. Det är typ så det är i Karawa Shoujo och det är därför jag också gillar Karawa Shoujo så mycket. Sen är Karawa Shoujo inte gjort utav liksom japanska personer, så det kan vara därför det är så. Men här kommer vi troligtvis hänga med alla 5 oavsett vem vi väljer. Sen kommer det vara lite annorlunda beroende på vem vi väljer, men alltså, annars så kommer det kännas som att vi liksom hänger i en hel grupp. Och jag vill inte att det ska vara så. Nu verkar det som att alla joinar den här Soaring Club, så alla kommer väl hänga med varandra oavsett vem man väljer. Och det är lite synd. Jag vill spela en visual novel där man liksom hänger med bara den personen man liksom väljer, och sen så spelar man om och då hänger man bara med den personen man väljer den gången. Men Hoshizora no Memoria har lite av en balans mellan de grejerna. Man hänger fortfarande med de flesta, men det är lite mer centrerat på den man väljer. Jag gillar Hoshizora no Memoria. It was difficult and painful. All those pent-up emotions were too much for me. That's why I came back. I ran away back to my hometown. After I finished my story, I felt refreshed for some reason. Now that I think about it, Habanero-san was the first person I have told all of this. I didn't even open up to Himari and the others like this. Sometimes we feel like running away. In life, there are more hardships than fun things. What Habanero-san said to comfort me was very pessimistic. That must be how she really feels. However, I didn't tell her this because I wanted to be comforted. Nej, du kanske berättar för liksom så här. Ja, nu har du berättat någonting för mig, då kan jag berätta någonting för dig. Det kan jag väl förstå. There were still things I wanted to say. There are some things that I've realized from running away. There were still things I wanted to say. There are some things I want to say to you. Huh? There's nowhere else to go. I can't escape any further. It's a dead end. But right now, I don't see any way forward either. Alltså, jag blir lite arg när jag läser det här, för att det här är en jättefin scen och jag gillar verkligen den här scenen, men jag är övertygad om att nästa scen så kommer det vara som att ingenting har hänt och då kommer de bara fortsätta hålla på och fjanta sig som vanligt. Jag vill ha en deprimerande liksom visual novel som
där allt är skit och de bara liksom så här mår dåligt hela tiden typ. Jag vill ha en sån version novel. För att det finns inte många sådana som jag har spelat i alla fall. Kanske finns liksom, men inte som jag har spelat i alla fall. Jag vill ha en sån som är liksom så här hemsk och verkligen bitter. Men jag är övertygad om att de inte kommer göra något så mycket mer med det här. De kanske nämner det igen, men förmodligen så kommer de inte knappt ens göra det. Utan de slänger bara in det här för att liksom, nu är karaktären lite djupare. Nu vet ni om det. Nu kan vi skita i det här. Nu vet ni i alla fall om att den här karaktären är djup. Han kommer bara inte visa det. Sen absolut, jag har inte spelat den här versionen av den. Jag ska inte ta ut saker i förväg, men jag tror att det kommer bli så. Jag hoppas att jag har fel. Jag hoppas verkligen att jag har fel. Men jag tror inte jag har det. Man har kollat på alldeles mycket anime och liknande när man var ung för att förstå lite grann hur mönstret funkar. Så förmodligen så har jag inte fel, men jag hoppas jag har fel. There is a way for you. There are other ways. I thought I would regret it, running away I mean. But it wasn't like that. My hometown is the same as always. It kindly welcomed me back. That's good, isn't it? That makes it even worse. The warmth of my hometown, it makes me forget my pain and impatience. It felt like I was gradually being paralyzed. The pain, the importance of the things I'd lost. I was forgetting them little by little. If I lost that, would I still be myself? Liksom... Jag vet inte, jag blir bara argare och argare på det här. Just för att jag gillar den här scenen så mycket. Och jag vill inte att det här ska vara den enda scenen som är så här. Jag vill att hela spelet ska vara så här. Han liksom säger det att han mår så dåligt, men han har inte visat det innan i spelet. Så jag menar... Jag vet inte. You have the glider. Yeah. I'm excited to think I could fly in it. I looked up to the night sky and imagined myself flying through the air. Beside me, Habanero-san hanged her head. Do you have something like that? Huh? Something that lies beyond quitting school and returning to your hometown? Habanero-san looked at me, visibly shocked. She was desperately trying to hold back the tears welling up in her eyes that were about to spill over. Don't say things like that. Something so cruel. Whether she has something ahead of her or not, when she realized this, she was more distressed than I expected. I don't think you have anything like that, right? Therefore, without your to-do list, everything is over. No, it's just... It was fun. If you want a bath, I'll help you get in. If you get a flat tire, I'll fix it as many times as necessary. I love you, Habanero-san. Please be my girlfriend. Det är lite den energin jag får här. Whenever you'll need help, I'll do anything, so... A tear ran down Habanero-san's cheek. But it was only a single tear. I expected more than a single tear. I don't want to be a burden to anyone anymore. Give back my withdrawal notice. Och där hade jag liksom så här. Ja, okej, han ger tillbaka den bra. Jag hoppades på att han skulle göra det, för det hade gjort den här scenen lite finare. We went to get the withdrawal notice that I had stuck to the back of the drawer. Sen absolut så kommer det förmodligen bli så att nästa morgon när de vaknar igen så kommer hon inte ens använda den där. Men, nåväl. So that's where you hid it. When I held that piece of paper in my hand, those terrible things that I had said to her skimmed through my mind. Do you have something like that? Something that lies beyond quitting school and returning to your hometown? Regretting those words. I gave her the withdrawal notice. Alltså vadå regretting då? Ångrar du det redan? Du sa det för typ 5 minuter sedan. Tänkte du inte för innan du sa det? Ja, absolut, det kan ju inträffa, men... You dropped this, so I picked it up. Thanks. However, Habanero-san didn't take it right away. For her, taking it meant deciding her whole future. But in the end, she reached out her hand. Swish. Huh? I quickly pulled my hand away, much to her bewilderment. Men nej, ge den bara till henne. Det hade gjort det så mycket finare typ. Actually, no. What? I'm not going to give it back. I held on to it and left the room. Alltså det, jag vet inte, nu börjar jag bli lite arg här. Jag har varit arg på Vision Novels förut och det är ingen rolig grej. Men, nåväl. Jag vet inte. Vi får se hur det här går. Vi får se hur det här går. Ah, welcome back. Dinner's ready. Vänta, fel röst.
It was very popular. We still have a whole pot left. What should we do with it, I wonder? I slipped past Kanako-san and made some rummaging sounds around the kitchen. Vadå, bara springer runt och slår i kastruller bara för att liksom. What are you doing? Not long after, Habanero-san came into the dining hall. Jesus Christ! Give my withdrawal notice back! Withdrawal notice? That's too bad. I've already hidden it somewhere. What do you think you're doing? I can't accept it. Just give it a chance. Huh? I don't know what you mean. Unreasonable feelings were bubbling up inside my chest. I knew how Habanero-san felt. She must have had it tough. Just imagining it makes my chest hurt. But it's only been 10 days since I came here. I felt like I wanted to do something for her, but the time I've been given was too short. I know I'm just meddling. I totally get it. Okej, jag tror att det är slut på de fina scenerna nu. Why are you talking to yourself? Give it back. It's mine. No way. If you want it back, look for it yourself. Meanie! What happened to the mood from our nice serious conversation just a moment ago? Exakt. Det undrar jag med. The hell if I know. This guy's a bully after all. Jag kom på att jag måste duscha när jag går till jobbet. I whistled awkwardly, playing dumb. Hey, Kanako-san. Yes? You saw where he hid it, didn't you? You saw where he hid it, didn't you? I wonder. Even if I knew, I wouldn't tell you. You see, if you were gone, Kotori-chan, I would be really lonely. Cool. Habanero-san's face became bright red. Looks like her rage gauge has reached max. Ja, roligt skämt. Idiot more, knucklehead! Even without it I can still quit school. Ja, det är lite grann det jag också tänker, så jag menar, vad fan. Throwing sharp parting remarks, Habanero-san hurried out of the dining hall. Dinner's ready. You can heat it up in the microwave later. The door at the end of the hallway closed with a slam. Så de bara basically mobbar henne. Hon kanske mår jättedåligt och bara vill härifrån. Det är det jag menar. De är liksom så orealistiska, alla de här wish novels. Jag stör mig lite på det. So, where did you hide it? Sticking up my tongue, I pulled a piece of paper out from under my shirt. Not bad. Thanks for your help. Ja, vi ska nog ta och avsluta nu. Jag börjar känna mig lite... Jag är lite arg. Jag är arg över det som har hänt i det här avsnittet. Alltså. Jag är arg. Men jag måste gå och duscha, sen ska jag till jobbet. Jag ska dit lite tidigare så jag kan äta också innan. Så. Men. Nu känner jag mig lite arg här. Så 10/18 spelade jag in det där. Det här är 10/24, så nästan en vecka senare. Men... Ja, jag vet inte. Lite irriterad över allt det där. Men samtidigt så är jag typ taggad på att fortsätta nu. Jag har fått upp lite kärleken här. Kärleken till det här spelet hade lite grann gömts undan när jag spelade så mycket Factorio. Sen så tror jag att jag är jävligt taggad på att spela Factorio fortfarande. Jag har en stor grej jag vill göra i Factorio som jag inte kan göra nu, för jag vet att det kommer ta tid. Och jag har inte tid att göra ett långt avsnitt för jag måste till jobbet. Så jag ska göra det förmodligen när jag kommer hem från jobbet. Men kanske spela mer av det här imorgon. Kanske ikväll också. Det är perfekt att spela Wish Novels nu förresten, för att det är liksom börjar bli så höstigt ute. Det är snart november, men vad fan. Men ändå, det är fint ute. Bara titta ut, jag gillar ändå hösten. Hösten är vacker. Men ja, jag vet inte. Jag tror att om jag hade spelat det här avsnittet vid ett annat tillfälle så hade jag kunnat gått in i någon så här jättedjup mood liknande grej. Det är lite annorlunda att spela vissa saker på kvällen. Jag känner mig lite mer sentimental på kvällen. Nu är det ändå dag. Jag brukar må ganska bra på dagarna. Det är när det blir natt som det blir jobbigt. Så jag hade nog kunnat blivit lite sentimental över det här avsnittet på riktigt. Sen hade jag fortfarande varit arg förmodligen. Men jag vet inte. Det är inte värt att bli arg över sånt här. Men jag är lite taggad på att fortsätta nu. Dock så kommer vi nog inte få en sån där scen på länge. Men det där har nästan gett mig någon slags insikt i att jag vill köra hennes route först. Sen har jag inte träffat alla personer. Jag har typ träffat alla personer, men 2 av dem har jag typ inte ens fått chansen att säga hej till liksom. Så att vem jag faktiskt kommer köra som första route vet jag inte.
Det är liksom de här vi har att välja mellan. De här två har jag träffat, men de har jag knappt pratat med. Så valet står väl kanske mellan henne och henne. Men jag tror jag kommer välja Koturi faktiskt. Vi får se. Jag har inte helt bestämt mig än, men förmodligen så kommer jag göra det. Det här avsnittet är slut nu i alla fall, så jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Så får ni ha det bra. Jag ska gå och duscha och sen gå till jobbet. Och kommer jag kanske spela mer ikväll? Kanske inte. Vem vet? Vi får se. Tack för att ni har tittat. Hej då!